Alldeles strax kliver BC Luleå på bussen för en lång bussfärd ner till Östersund. Där väntar möte med Jämtland Basket. Peter Ökvist, en tuff fight framför oss. Tankar? Ja, tuff som alltid när man åker ner till Östersund för ett Norrlands derby sådär. Så, det ska bli roligt. Vi behöver bra fighter, tuffa fighter för att utvecklas. Så det här är ju verkligen en sådan. Bra storlek, bra djup i laget, komplett gäng som Jämtland mönstrar. Det är en tuff uppgift helt enkelt. Som du nämner, storlek, det är kanske det första man tänker på när man tittar på deras trupp. Hur tacklar vi det? Ja, det är två sidor utav det där. Dels är det ju att får de vara för effektiva nära korgen, är de för starka i returtagningen så hamnar vi i problem helt enkelt. Så det gäller att sänka procenten på deras avslut nära korgen. Vad det gäller returtagningen så har vi inte så mycket att välja på mer än att fightas utan bara skjutsäcken alltså och vara ruggigt fokuserad i utblockering och i våra positioner för att kunna freda de defensiva returerna. Vi själva kommer ju från två matcher där vi lyckats hålla våra motståndare på ganska låga poäng både mot Nässjö och Fryshuset. Vad tar vi med oss från de matcherna? Att vi är på väg åt rätt håll. Det här är en helt annan uppgift som vi har framför oss nu än de matcherna. Men kurvan går helt klart åt rätt håll. Vi blir vassare och vassare defensivt. Och nu är det en annorlunda ny utmaning framför oss som det ska bli kul att se hur vi klarar av. Någon särskild vi ska se upp med i Jämtland? Som sagt, de är breda. Det finns många hot där ute. Tackar.